Hela den här byn, precis som alla andra, spårade ju tyvärr ut i slutändan. Polisen och Älvsjö kommun gjorde allt för att hitta något som gjorde att de snabbt kunde utrymma lägret och tömma platsen. Och mentalt så hade vi redan lämnat vid den tiden. Kommunen har ju verkligen arbetat hårt under lång tid för att få oss att flytta. Den mindre bortförseln som skulle gälla några bilar och skräp blev istället att de rensa hela lägret under loppet av en dag, mitt i den kallaste vintern. De som bestämmer och lägger fram besluten, de får man aldrig se. Det är till och med svårt att beskriva det. Inte vad jag känner, men sin maktlöshet och den misstro mot makten som här dyker upp. Man blir rättshaverist bara man börjar prata om det. När allt det här hände så hade jag lämnat det bakom mig. Det var ju gammalt för mig och jag hade istället börjat bygga upp en ny inomhusby. Där många sen från lägret höll till. Även om en del fortfarande var kvar och plockade så hade ju ledningen dragit redan. Och när polisen väl har upptäckt oss, då blir vi avhysta och får flytta vidare till en ny övergiven byggnad eller en ny icke-plats. Deras strategi är väl att försöka trötta ut oss och sen få oss att återinpassas i samhället. Men här hade vi faktiskt hittat ett litet lagligt rum. Det var ingens mark från början. Och det kommer inte att ske någonting där på den platsen på lång tid framöver. Men tyvärr så hittar ju de en form för att kunna verkställa själva utrymningen. För att de skulle bygga någon halvtaskig avfört där. Men så har det ju blivit. Vart jag än har varit. På många sätt är det en konstig och meningslös kamp man för. Nu pratar jag med dubbla tungor, va, tycker jag själv. Att å ena sidan tycka till om vad samhället gör. Men vad fan ska de göra? Jag har ju inget bra svar. Någon från personalen på Stalands möbler hade tyckt till om oss och hade söta idéer om en bondgård på landet för oss. Det är ju bara löjligt för mig. Inget som jag kan relatera till. I så fall hade vi skaffat en bondgård om det var det vi ville hålla på med. Men det är ju ett genomgående problem med grannar som legat i anslutning till oss. Att de alltid tycker till. De har alltid problem med oss. Och då tycker de till och talar om hur det borde vara. Och gärna ett läger, men inte vid dem. Det är ju ett samhällsproblem som bara knuffas runt. Det var ingen från start, de första 1,5-2 åren som visste att vi var där, eller ens la märke till oss. Sen är det väl någon gång då kommer ut någon från lövverket i träddungen då och upptäcker oss. Men det spelar ingen roll hur djupt in eller hur långt bort man är. Någon upptäcker en till slut och då börjar ju Tivo lite igen. Vi är inte välkomna. Det är alltid någon som tycker till och det är alltid någon som stör sig på oss. På grund av knarket eller på grund av att man är den felande länken. Jag begriper ju inte i vissa avseenden på vilket sätt som man har stört. Va? De snokar upp en. Och samtidigt så kan jag ju se ringarna på vattnet i ett stort sammanhang. Om jag bosätter mig i det området så höjs brottsstatistiken i vissa avseenden runt omkring. Och rädslan och det här förebyggande arbetet. Det är ju en ganska stor apparat runt allting som dras igång. Man får ju vara pinsamt medveten om att man är långt ifrån felfri. Som samhällsproblem betraktat så hoppas jag verkligen att jag och Vladik har ställt till med så stor oreda att inte bara vi har tvingats tänka. Vi har satsat våra liv varje dag. Vi hade kunnat dött på olika arbetsplatser. När det gäller Vladik och mig så är det ju det är en riktigt ärlig vänskap i grund och botten. Att ta hand om varandra. Och viljan av att leva i något annat system. Vilket vi båda tidigare har gjort också på ett mycket normalt vis. Allting förändras hela tiden. Men jag vet ju med säkerhet att saker är mycket annorlunda i den omgivningen jag har varit i tidigare. Men obemärkt har jag ju inte försvunnit. Det är med en viss stolthet som jag kan tänka så.
i stölder och i organisation och hela den drivkraften. Och inte minst tryggheten. Det var aldrig några bråk eller liknande i vårt läger. I andra byar så lurar de ju vantarna av varandra, de rånar varandra. Och i otäcka våldsbrott då, som förekommer i ett kör. I vårt läger bland oss som då bodde där, det fanns ju en outtalad gemenskap. Om än alla hade sina egna egenheter och personliga drag, så fanns det en gemensamhet som jag tycker band ihop oss på ett eller annat sätt. Ibland kanske det måste hända något riktigt allvarligt innan man gör någonting åt situationen för att man ska ta tag i sitt liv. Vid någon tidpunkt hade Jeanette och jag sagt till varandra att när vi väl torskat, då går vi in i behandling tillsammans. Och sen var det ett så lyckligt slut med 2 ton koppar på en gaffeltruck på midsommarafton. Hon i kort kjol och jag i kavaj. Jag har hamnat i fängelse förut 2 gånger i princip. Och jag är så trött på allt det där. Men den här gången så kapitulerade jag redan när jag kom dit. Jag hade en underbar tid på häktet. Det har varit så mycket som hänt nu också efteråt. Kontakt med barnen, eller åtminstone en påbörjad kontakt med barnen. Ändå, jag lever ett helt annat liv nu. Det finns ingen möjlighet att gå tillbaka till det där som jag tidigare gjort. Jag kan samtidigt se vilket oerhört samhällsproblem vi har varit. Och vi har tagit oss in och kapat sönder saker och kablar. Och även om byggnaderna ska rivas. Hela infrastrukturen har ju legat där, helt oskyddad. Skulle vi haft mer elaka tankar, eller om vi velat påvisa någonting utifrån ett större perspektiv, eller kanske för att ta det till dess extrema punkt och utföra terroristdåd. Vetskapen att det går att släcka ner vissa delar av Stockholm gör infrastrukturen sårbar för sådana attacker. För mig har det varit fascinerande att få se och uppleva den här tillvaron som jag har levt i under 10 års tid. Vi som tidigare haft en skyddad uppväxt. Nu när allt här har släppts fritt gör ju att samhällssystemen är otroligt sårbara. Det pumpas in idag både pengar och attacker från samhällets sida i form av olika åtgärder i en by då, som den vi hade, för att komma till rätta med oss och det vi har ställt in med. Med mycket enkla medel så hade man istället kunnat få exempelvis hela den här tillvaron dräglig för allihopa. Om man varit någorlunda tillmötesgående. Hela luffarperioden har ju varit fascinerande på så vis att se folks beteende. Hur det faktiskt är att leva i en utsatt miljö som vår. Vad ville vi egentligen? Någonstans i slutändan så ville vi väl bara förstöra oss själva i fred. Samtidigt så, och vara så plikttrogen och uppvuxen med såna goda värderingar, att smutsa ner dem, det känns ju jävligt hårt. Vladi kom ju från en övre medelklass, vad jag har förstått. Och jag kommer själv från en helt annan verklighet än ett dike i Skärholmen, Kungens kurva. Det var också lite svårplanerat.